Välkomna till Studio Almedalen. Idag är det tisdag här, vi gör vår andra sändning och redan nu så har vi ett litet koncept som jag hoppas att ni börjar känna er familjära vid. Oh, det är jag som leder här, men jag har alltid tre gäster. Vi har en politisk företrädare, idag ingen mindre får man säga än den gamla medarbetaren på Veckorevyn och idag LOs ordförande Vanja Lundby-Widin. Välkommen hit. Vi har också som tyckare idag Katrin Kilos från Aftonbladets ledarsida naturligtvis. Och vi har som alltid med oss en bloggare idag, Rosmarie Södergren, som är på kulturbloggen. Kulturbloggen.com. Vi ska börja idag med, som man får säga var ändå dagens stora grej, och det var ju faktiskt en rödgrön grej, och det var ett utspel om skolpolitiken. Du var där i alla fall, Rosmarie, på presskonferensen först. Ja. Och de två stora sakerna är ju att de har enat, vilket är jättebra, och att det kommer ut precis den dagen när det parti som har Malmödalen som annars har velat profilera sig och i. Vad heter det partiet nu igen? Det är han med batongen. Ja, vad heter de? Folkpartiet. Folkpartiet. Ja. Och det andra viktiga var de har enats om omdömen från första klass, skriftliga omdömen som ska vara nationella. Så det undanröjer ju liksom att det inte blir betygssättning. På. Och så sa de också bestämt att de kommer aldrig acceptera betygssättning av barn som är 6 år. Mm. För det finns ju på förslag från vissa borgerliga partier. Och sen ska vi säga att det var resurser också. Man ska ha 9 lärare per 100 elever också för att markera att borgarna sänker skatten, de rödgröna ska satsa mer på välfärden. Och de här skriftliga omdömena, Vanja, det verkade du gilla. Ja, jag tycker att det var väldigt bra. Jag tror att det är så viktigt att man har klara och tydliga regler. För det är ju ändå så att vi flyttar över tid från den ena kommunen till den andra, och då måste man kunna följa med hur barnets utveckling verkligen ser ut. Så att, jag tycker det är bra. Ja, bra. Och Katrin, du som ändå sitter här och tycker om det här politiska landskapet, vad betyder det att de rödgröna kommer överens om en sån central fråga som skolpolitiken? Ja, jag vet inte. Jag vet faktiskt inte. Det är klart att det... Du brukar ha en bra åsikt om allting. Vad tror du det betyder? De har ju enats om betygssättning från 7:e klass. Just det, och egentligen så är ju liksom både Miljöpartiet och Vänsterpartiet har ju varit emot betygssättning överhuvudtaget. Men de kunde liksom enas om detta eftersom de menar att det är samma lärare som om de ska få betyg i 8:an. Så är det samma lärare, och ibland kan det från 8:an vara lite sent för att hinna läsa in till 9:an och så. Så det kan vara bra. Ja. Men alltså, det är klart att det är jättebra, ett väldigt starkt argument liksom för människor som engagerar i skolan. Och det är det ju väldigt många människor. Sen hoppas jag väl ändå att man gör så som ju Socialdemokraterna och Mona Sahlin har sagt tidigare. Att vinner man nu regeringsmakten, då är man beredd också att pröva blocköverskridande överenskommelse kring betygsfrågorna och skolan. Därför att det är så viktigt att det inte är någonting som liksom skiftar mellan de politiska majoriteterna. Alltså vi har ju rätt att kräva att våra barns skolgång ska vara väldigt trygg när det gäller villkoren över tid. Och jag måste säga, jag tror att det är en stor symbolisk betydelse, för det är en av de frågorna där de rödgröna hade pressen på sig att leverera, och det gör de nu. Jag såg Lena Malin komma springandes tillbaka till vårt tält och så här, inte så entusiastiskt, men i alla fall så noterade, nu måste jag stryka den frågan i Peter Eriksson-intervjun. Liksom. Så det är en diskussion om oenighet som försvinner från bordet. Liksom. Jag tyckte, personligen, bra politik och symboliskt att få det idag tyckte jag var klockrent. Vi går vidare, och det har varit ett seminarium idag också, Vanja, där du var med. Ett historiskt tungt seminarium, det första i Almedalen. Vi tror det var 81, första ekonomiska seminariet. Ann-Marie Lindgren var inne på det tidigare, att det var det i året. Och nu var det igen, du satt med i panelen. Ja, sportfrågan, hur känns det? Var det bra seminarium? Det kändes väldigt bra. Det var ju också viktigt, seminariet handlade om, kommer Sverige att växa så starkt genom sänkta löner, eller är det att vi klarar konkurrenskraft genom att vi höjer vår kunskapsnivå och ökar sysselsättningen? Och det är ju utan tvekan vad vårt svar är, men det är ju också samma utan tvekan vad den moderatledda regeringens politik innebär. Det innebär faktiskt en press nedåt på lönerna, man vill skapa en låglönemarknad. Det är så de ska klara en ökad sysselsättning, och det är fullkomligt oacceptabelt. Och det kommer bara bli alltså 4 år till, och då tar man ett steg till med den nya utredningen som nu tillsätts. Så att jag tyckte att det var... Och Thomas Östros var väldigt bra. Han var väldigt programmatisk och gick igenom vad kommer nu den rödgröna. Tydlig. Ja, men han var väldigt pedagogisk.
sen måste jag säga att det var jättekul också. Jag pratade med Don Andersson, vår tidigare chefsekonom, som sa, men vet du vad, Anja, vad som var viktigt? Det var att det var 3 gånger så många på seminariet nu som det var 2007. Ja, det var bra. Ja, det var bra. Och sen var, det var fullt, ganska fullt i salen. Det var det. Och sen var det ett litet löfte om kompetenskonton, eller kompetensförsäkring ska vi använda kompetensförsäkring. Där jag noterade, jag tycker det är kul att LO verkar vara med på den vagnen. Ja, men det är jättebra. Det här att tänka sig att varje person ska veta att jag har en rätt och en möjlighet att över, och kanske under mitt arbetsliv, ha en rätt till 1 års studier med full betalning, eller om det ska vara A-kassenivåer eller liknande. Men ändå den rätten för alla. Jag tror det är oerhört viktigt att alla också stimuleras till utbildning över sitt arbetsliv. Det gillar vi. Katrin, du var också där. Vad säger du om seminariet? Det var ett bra seminarium faktiskt. Jag tyckte det blev... Sen var det ju Magnus Henriksson var där från Centrum för näringslivsforskning som har skrivit den här rapporten som många bland på vår ledarsida har använt väldigt mycket för att kritisera Borg från. Magnus Henriksson kommer väl kanske från ett borgerligt nationalekonomhåll, men varit väldigt kritisk till jobbskatteavdraget och visat hur det just inte har skapat jobb. Men det var roligt att höra honom i det här sammanhanget, och han var ju otroligt tydlig och bland annat genom att kritisera differentierade avgifter till den obligatoriska A-kassan och så vidare, men från ett annat håll. Och det var roligt att få det perspektivet. Sen tycker jag att det blev en ganska lite djupare diskussion ändå om trygghet och vad trygghet ska innebära. Roger Mörtvik från TCO pratade om att liksom, försökte dra ut lite trender och pratade om att tryggheten måste i högre grad i framtiden handla om jobbet du kan få, inte så lika mycket jobbet du är i, och vi är inne på vingarnas trygghet, det gamla Gösta Rehn-citatet. Och det blev, det är en sån slående skillnad liksom, när Fredrik Reinfeldt målar upp den enda vägens arbetslinje, som är ett väldigt, väldigt enkelt sätt att lösa problemen som då vi har sett inte fungerar. Och man har den här mycket mer komplexa men otroligt mycket mer intressanta diskussionen hos Socialdemokraterna. Det var bra, och sen var det också en diskussion om obligatorisk A-kassa, Vanja. Det gillar inte du. Nej, alltså jag är ju väldigt kritisk till det. Men obligatorisk A-kassa, vi vet ju att en obligatorisk A-kassa med största sannolikhet, oavsett hur den byggs upp, kommer att innebära sänkt organisationsgrad. Mm. Och organisationsgraden är inte bara en fråga som är ett egenintresse för facket, utan hela vår svenska modell med starka parter som förhandlar om avtal som täcker i stort sett hela arbetsmarknaden kräver att vi har en hög organisationsgrad, både bland löntagare och bland företag. Men sen är ju dessutom direktiven till den här utredningen sådana så att vi kan aldrig acceptera dem. Direktiven bygger inte bara på att det ska vara en obligatorisk A-kassa. Det ska också vara en differentierad avgift som bygger på att ju högre arbetslöshetsrisk, ju högre avgift. Och när jag läser direktiven så blir jag riktigt upprörd, för de man värnar, det är de man säger ungefär att de som löper minst arbetslöshetsrisk ska inte behöva riskera att betala för mycket. Och den här utredningen som vi nämner nu, det sa Thomas Östros tydligt att han vill skriva om direktiven de rödgröna vinner valet. Och göra två utredningar, en om sjukförsäkringen och en om arbetslöshetsförsäkringen. Och de borgerliga har varit lite oeniga idag om vad de egentligen tycker. Det står på Alliansens hemsida att de vill ha en gemensamma hemsida, att de vill ha en obligatorisk A-kassa. Och Björklund har sagt det har sagts flera gånger, men man vet inte riktigt hur de har positionerat sig där. Och det kommer vi få reda på under Almedalsveckan kanske, om de kommer till skott. Men vi går vidare. Om de gör som Reinfeldt, han gav ingen som helst politiska besked. Så blir det väldigt ofta också. Vi får se om det blir något besked, säger vi. Vi går vidare. Lars Ohly lyssnade du på igår. Hans tal, vad tyckte du om det? Rosmarie? Det var väldigt roligt. Och jämförde också då med talet dagen innan när Reinfeldt talade. För Reinfeldt hade ju inte någon enda vision, presentera någonting som han ville. Han talade bara om vad fel det var på rödgröna. Plus att han sa vad han var väldigt fixerad vid vad Lars Ohly ville och inte ville. Då var det väldigt skönt att få höra vad Lars Ohly ville. På riktigt? Ja. Han ville i alla fall någonting. Ja. Det var liksom som en slags start på den rödgröna. Som jag tror att väldigt många av oss rödgröna var väldigt glada över att höra. Liksom, för det var en start liksom, på vad den rödgröna vill. Och sen så profilerar han ju naturligtvis för sina frågor. Så, och han var väldigt tydlig med tandvårdsförsäkringen till exempel. Och han fick väldigt, väldigt stort genomslag också liksom, i medier, både traditionella medier och i bloggar. Så jag tror alla vi rödgröna bloggare längtar efter någon rödgrön. Och det har varit positiva reationer i bloggosfären, rödgröna bloggosfären också. Det har varit mycket positivt. Ja. Jag tyckte det var nästan ett ståuppframträdande som vi hade från Fredrik Reinfeldt. Vi skojade lite om det, vi satt och pratade här innan. Och då tyckte jag det var skönt med den här kontrasten. 11 seriösa välfärdspunkter. Det var, nu är det politik igen. Jag tyckte Fredrik Reinfeldt var som någon slags auktionsutropare i sitt sätt. Det är ganska raljant. Och liksom, det var en annan Fredrik Reinfeldt. Och jag har inte påstått att jag tycker om den vanliga. Men då är han resonerande och lugn. Här var han... Nej, han hade ingenting att komma med, utan var bara väldigt raljant. Jag gillade inte, alltså inte minst när han slog emot
de arbetslösa ungdomarna påstod att de inte sökte jobb tillräckligt. Och så rena lögner som det där med rotavdraget. Ja, liksom. Alltså, det är rakt av bara fel. Ja. Att, och han hittade på många skatter. Det var många av oss som ifrågasatte det med nya rum. Ja, det var löntagarskatt och kvinnoskatt och allt möjligt. Och han pratade lite som Percy Neil igår. Lite allmänintresse och särintresse. Och vi skojar om tidigare här. Vi ska avrunda med en sista fråga som har med någonting som hände precis bredvid där vi sitter. Som var Feministiskt initiativ som brände massa pengar i morse. Vad tycker vi om det, Katrin? Ja, det första som journalisterna reagerade på i pressrummet var så här, om de nu ska bränna 100 000, varför gör de det klockan 8:30 på morgonen? Liksom? Det var den första reaktionen. Och sen var det ingen som trodde att de verkligen skulle göra det. Ja. För att det är så dumt. Alltså det är så dumt. Varför skulle man liksom... vi förstör pengar för att visa att kvinnor har lite pengar. Alltså det finns ju ingen som helst logik i det där. Alltså det... Nej, men jag tycker att det är... Alltså jag tänker på många av de som jag representerar. Alltså många kvinnor som inte får vardagen att gå ihop och som har väldigt små ekonomiska marginaler. Och här står någon som säger sig företräda någon kvinna. Och bränner upp 100 000. Hon hade till exempel kunnat ordna kurser för minst 200 kvinnor för de där pengarna. Ja. Och de 200 kvinnorna har kunnat gå ut i landet och tala om hur viktigt det är att vi har jämställda löner. Ja. Men faktum är att de har nått ut, inte bara på precis att de slagit upp överallt på svenska medier. De finns på liksom turkiska tidningar, på australienska tidningar, på amerikanska tidningar, i Yahoo, på franska Le Figaro, på australienska Herald Sun, brittiska Belfast Telegraph, finska Sammat. Alltså de har nått ut jättemycket. Men sannolikt inte som något positivt. Jo, alla har sagt att hon har gjort, samtidigt de tror om hennes argument att hon har gjort det för att kvinnolönerna gjorde det. Plus att, nu får vi se, det här kanske jag har fel, men jag känner Studio Total väldigt bra. Och det skulle inte få någon, de har ju legat bakom väldigt många sådana grejer, som Kulturpartiet som för ett par år sedan på Almedalen och sådär. Jag är nog beredd på att sätta en liten peng på att det kommer att visa sig att det inte var äkta pengar. Fast det kommer de inte att avslöja förrän imorgon. Eller? Skulle jag tro. Det var trodde också att det kan inte vara på riktigt det här. Men hon var ju med i Studio 1, P1, och där stod hon för att det var riktiga pengar. Så att, alltså, jag kan nog fel. Alltså, det kan vara så att visa att det är äkta. Men alltså, de har ju, om man tänker mycket bränna, man är beredd på att bränna på rätt mycket andra oväsentligheter. På chefer som får väldigt höga löner eller på whatever. Så att kanske... Alltså, men vi är ju inte det. Men hon står ju för någonting annat. Och hon säger att hon står för någonting annat. Och då tycker jag ändå att det är... Det var mycket märkligt. Lite delade meningar, men vi går med på att det är märkligt. Men det har fått mycket genomslag, konstaterar vi. Tack så, alltså, så vi ska göra dem. Eller börja bränna pengar, men det tror jag inte. Nej, Vanja sparar dem till bra valrörelse och fackligt politiskt arbete och kamp för bra arbetsvillkor, tycker jag. Vet ni vad, vi ska börja avrunda. Vi skulle kunna prata hela natten. Vi vet, Katrin, du kommer ha med seminarier om den ekonomiska krisen i Europa bland annat. Kan vi flagga för att du kommer prata om, och du skriver mycket om det i Aftonbladet om man vill läsa det. Vanja, vad gör du härnäst? Ja, jag kommer att fortsätta ett antal seminarier imorgon. Vi ska bland annat ha ett seminarium om Laval. Det kommer på torsdag. Imorgon så kommer jag seminarium om ungdomsarbetslösheten klockan 9 på morgonen här på Hamnplan. Så att det hela dagen imorgon är också fulla seminarier. Det är jätteroligt. Och du ska titta på kulturmanifestationen klockan 8 ikväll. Det är en stor kulturmanifestation med kulturarbetare och så vidare. Och sen så vill jag också flagga för att ABF har ju fortfarande på dag underbara seminarier om kulturpolitik. Där har jag hängt varje dag. Så är det. Det är full fart här i Almedalen. Ja. Och vi kommer lägga ut det här klippet så snart vi bara kan. Och så tittar vi på mer sån här Studio Almedalen och har roligt här. För att jag tycker det är kul att ha så här fina gäster som jag får ta idag igen i våran lilla panel här. Vanja Lundby-Vedin från Veckorevyn till Europafacket. Vi har Katrin Kilos, en av Sveriges absolut bästa ledarskribenter. Och Rosmarie som gör ett hästjobb med kulturbloggeriet på kulturbloggen.com. Där kan ni också gå in och titta. Och så ses vi här i Studio Almedalen. Det ska bli roligt att ha fler sändningar under veckan. Ses och hörs. Hej då. Tack.